Hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt. Need for Speed Payback heter det. Så idag öppnar vi lite sånt här sker. Vad heter det? Det heter så mycket som Alf. Nej, bra fråga, för det har jag glömt. Lådor eller vad man nu ska säga. Jag har fått från, jag har ingen aning. Pink U. Så snart har vi öppnat alla. Så då bör. Så kan vi till och med åka och kanske kolla på en ny bil vi kan köpa. Snart. Bam, bam, bam. Och part 25 000. Bam. Så då. Den sista 10 000 där. Red Round Wave. Den var i och för sig rätt snygg. Så, det var alla då. Så. Och sen har vi tydligen fått in en bubbla här. Vad har vi nu? What? Skeva? Men. Vad är det som saknas? Axare och sen motor. Okej. Och här har vi en drag. Selekar. Paint. Nej, inte edit. Livery. Vad finns det in the community? För skoj. Oj. Och sån där. Där har vi någon. Där ser han allmänt mysko ut. Så vi drar ut med berasätan. Så om vi kanske ska glo på typ En ny då. Vad är vi där? Där har vi något. 257. Det är inte tillräckligt bra. Jag skulle ha locate. Jo, det var locate. Grön är då bilhandlare väl? Vi fast travla dit. Och hoppas på att de. Varför finns det bara drifting handlare? Tvåfartig. Jag får ha något som är. Kan man inte sortera här inne? Nej, det kunde man tydligen inte. En BMW. E30. Finns det typ en. Där har vi en Nissan Skyline. Där har vi en E46. En M2. Porsche Nissan Skyline 2000. E92. Varför är de? Jaha, de kanske låsta bara för att jag redan har dem. Andra kapitel 5. Unlock with car. Da. Vad sa vi? En 65-man. Så. Om vi ska köpa någon med 200. 225. Det är då horsepower 3. Va? Jaha. 400. 200. 290. 276. 218. 354. En Audi S5.
Vänta. Nej. Det behöver nästan finnas en var en normal bilhandlare väl? Eller... I sådana fall ska det vara en hän... Den kan bli jobbig. Där uppe har vi något. Där har vi någon. Men vi kan inte snabbresa dig. Hur långt kan vi snabb... Hur långt upp kan vi... Vänta, om man tar... Dit kanske? Ja, dit kan vi då snabbryta. Och börja med, vill säga. Jag har ingen aning hur långt vi har till vår destination. Whoopsie daisy. Vad fan är det? Ja! Om... Ja men, hur... Oj! Vad ska jag? Någonstans har jag kört fel. Vänta. Hur ska man komma in där? Nej, vänta. Vadå checkpoint missed? Hur kan jag missa en checkpoint? Whatever, jag bryr mig inte om mannen. Jag flyttar på skiten. Bara för att jag missat check. Han skulle betyda en rak framme. Så, start. Är det denna bilen vi ska köra med, va? Nej, va? Vad är detta för snygg bil? En R8. Oh, hallå! Wow. Ja, men. Wow, shit, det är pommes fritt. Men, kan du fanken och krocka överallt då? Ja, men. Vad hände där? Jag har ingen aning. Oj, hjälp! Men... Wow, jag skulle säga något jag är glad över, det är att det inte är någon trafik nu. Då hade jag kört vilse för länge sedan, eller chockat i bilarna rättare sagt. Ja, jag kör ändå jävligt dåligt utan trafiken, så hur skulle jag inte köra med trafiken är min fråga då. Va, har jag redan tömt den där? Stackars typen. Vi har inte tid med detta. Att vi ska krocka i varenda grej som finns. Som existerar på mappen. Eller i världen. Eller vad säger man? Ja, något sånt i alla fall. Så, vi klarade det i alla fall. Klarade vi att... Bäst. Jag behöver klara en på 3-3. Egentligen. Nu har vi klarat den. Nu har vi låst upp någon ny. Okej. Okay. New trial available. Okej. Okay. Nu ska vi se. Om vi... Där nere. Så om vi... tar den.
Varför kör jag där via när jag hade kunnat köra av? Ja, skitsam. Driftzon. Ja. Det hade väl kanske gått bättre om jag hade fått sitta i min BR-säta. Ja. Så. Change car. Vilken bil? 233. 319 tar vi då. Vi gör så. Tjejer. Vilka jäkla namn de har. Åh, men kyss mig i röven. Ghost. Varför tog jag den här bilen? Jag kan knappt hantera den. Så. Den var ju rätt så snygg. Ja, men slut. Nu är det i alla fall. Denna kommer vi fejla totalt på. Så det kommer nog bara bli att vi kör färdigt denna. Och sen avslutar vi då som sagt. För idag. Satan vad han ryker. Ska det verkligen göra så? Inte vet jag. Jag är inte spelutvecklare. Flytta dig. Vad ligger? Mitt shakebank. Så jag är tyler då alltså. Okej. Okay. Ja, givetvis är det. När jag väl har lyckats ta mig ikapp dem så komma ikapp så ska vi fucka djuret. Oh man, shh. Let's not do that again. För 100 meter. Jag lär aldrig. Nej, jag kommer sist. Seriös. You do thing in first. Ja, precis. Men nani. Nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bara att tumma upp klippet. Kommentera. Prenumerera så ses vi i övermorgon i något helt annat på min kanal så ni får ha så bra slag. Hej då.